Bra! Bra, kom igen, upp igen, upp igen, upp igen! Boll! Bra, fortsätt, bra! Det är bra! Okej, tre nya! Stick på bollen, stick på bollen! Boll! Boll, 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 boll! Upp igen, upp igen, kom igen, kom igen, kom igen! Hela Leo! Bra, så ja, snyggt! Boll! Boll! Stick på bollen tidigare igen så de vet hur de har det! Igen, boll! Nej! Boll! Tre nya! Boll, boll. Bak där vi leder, då kommer vi till. Boll, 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 boll. Bra, Oskar, så ja. Bra, Leo! Vänta!